2503, matte 2BC og matte 2B. Og matte 2 er 2505 sør her. Så bare flytta den. Der. Men der har du sett den. Vinsten i et företag är 80 miljoner kronor. Ställ upp en ekvation, en funktion, förlåt, som anger vinsten i kronor efter x år om vinsten förväntas öka med 15% varje år, minska med 15% varje år. Öka betyder att den har mer än 100. Minska betyder att det är mindre än 100%. Så om vi har här nu då, har vi 100% plus 15% är lika med 115%. Och det motsvarar 1,15. Och den andra, minskade betyder subtraktion, minus 15%. Är lika med, vad blir det, 85%. Och det är lika med 0,85%. Och då kan vi svara redan direkt här. A är lika med. Y är lika med. 80 miljoner, 80, multiplicerar med 1,15 och på till x. Och B då, Y är lika med 80. Multiplicerar med 0,85. Oj, jag ser att jag har gjort fel där nu. Ursäkta mig. Det blir ingen procent där. Bara 0,85. Så, vad betyder addition? Minska betyder subtraktion. Det är den som är viktigt.